Aj! Nej! Lägg ut nu. Lägg ut! Lägg ut! Vi tolererar inga jävla sittkissar här, eller hur? Nej, nej, för fan. Nej. Eller hur, Krille? Nej. Ja, snart är det dags för broöppning här vid Liljeholmsbron. Och det är alltid så himla häftigt att se. Vi ska titta på det nu. Man blir förbannad! Jävla skit! Hur skulle jag kunna säga till grabben, kom nu, så hakar du på farsan till Friends Arena och kollar matchen. Men det är väl ett perfekt tillfälle att lära honom att mobbning är fel. Vadå fel? Ska jag ljuga för grabben? Han måste väl lära sig hur man beter sig här i livet. Hur fan ska han annars klara sig i framtiden? Ja, alla har väl sett de här fotbollsutsparkarna målisarna gör på ja, det är EM och VM och allt. Och nu ska vi se om vad jag kan åstadkomma. Jag har väl inte rätt skor för det här, men vi ska se nu. Ska vi se. Mannen som gjort Lena PH till det hon inte är. Orup. Spotify har ju krossat mina Steam-intäkter, så då får man blanda sig med de här typerna, tyvärr. Men du, om vi bara håller ut för den här lilla kräftskivan ikväll så har vi gjort hela den här campinggrejen fullt ut. Det blir ju, kan ju bli kul. Ja, så trampar man in lite det man har. Och där har vi lite bärs. Börja! Sådär, då blir det bra. Så det fan, känns ju lite konstigt. Nej, men det här är liksom ett sammandrag av vad som kan hända en halsduk under ett långt supporterliv. Ja, tänker så. Sådär. Sigrid! Du skrämmer mig! Mer än Moberg! Nu Lasse, jag måste, det här poängsystemet tycker jag verkar lite godtyckligt, jag förstår inte. Och där dubblade ni poängskörden! Grymt jobbat av er! Peter har också fått sin fru intresserad av den nya klassiken. Ja, nej, hon har ju börjat med en tjejklassiker då. Det är ungefär samma upplägg, fast hon går väl inte riktigt lika djup. Va? Så att, nej, hon torrjuckade ju någon möbelsnickare från Orminge förra veckan när hon var ute med jobbet på någon grej. Va? Så att, hon är igång. Men hur kändes det då? Ja, nej. Hon har ju stuckit. Jag hittade den här lappen på bordet. Blev ju kär i någon Peter Larsson här på jobbet. Draget. Vilken jävla klassiker, va? Oh! Tack ska ni ha allihopa och varmt välkomna till På spåret. Då var det dags att börja och som vanligt inleder vi med att ställa frågan. Vart är det här programmet på väg? Vad vi vet är att det verkar vara ett smittsamt och aggressivt virus som sätter sig så här lokalt på stämbanden. Ja. Mm. Ja. Kan du öppna munnen? Ut med tungan. Ja, säg ja. Ja. Ska vi se. Fan, det är någon gammal jävla amerikansk president. Vad fan har det med Bayerns framtid att göra? Men, det är helt gött ju! Försöker du blåsa mig eller? Men fan, nej, vad försöker fan skulle jag göra det? Jag skulle aldrig väl försöka blåsa dig, det fattar du väl själv? Night of fire, trying to escape in the night! Fan, den är ju riktigt bra. Så, nu är det äntligen över. Är demonen borta nu? Nej, men klockan är 5 och jag får inte betalt för övertid. Så det. Nu ska jag hem och busa lite grann. Titta lite på TV och ha det gött. Ja, tackar. Cindy. Jag hade en hund en gång som hette Cindy. Som, ja, hette Cindy. Vad är slutet på 16? Idag är jag och Pelle mycket glada över att kunna berätta att vi har förlovat oss. Pelle friade till mig via en polare i början av veckan. Och vi är väldigt lyckliga. Jag och Nettan har ju varit ihop ett tag nu. Jag vet inte om jag nämnt det. Nej, men i alla fall, jag tog och fria och som tur var sa hon ja. Eller hur? Jag håller också på att lära mig att snusa. Men det är väldigt svårt. Vi kan även berätta att ett bröllop kommer ske i sommar.
Det är fan rätt schysst alltså. Ja, det är fan rätt schysst alltså. Med mig här i soffan snart, ingen så mindre än Lennart Lelle Modig. Denna fantastiska människa som med ljus och lykta vänder på varje sten i sin jakt på sanningen. Lelle, stig på! Ja.